vad fick dig att börja spela handboll igen? Känslan var denna gången jag hade, för att jag vill göra det och för att jag bestämmer det själv. Alltså med så här, känslan av frivillighet. Att innan var handboll alltid någonting som jag hade gjort. För att jag alltid hade gjort det. Men nu känns det som att jag är här för att jag har valt att vara här. Hade inte jag velat vara i Paris, hade jag inte varit i Paris. Hade jag inte velat börja spela med landslaget så hade jag inte gjort det. Och det gör allting väldigt mycket roligare. Jag vet inte om det var någon saknad som fick mig att komma tillbaka heller. Men hela sportgemenskapen är väl en positiv del som jag då var utan den här tiden som jag insåg att det ändå var jävligt nice. Liksom. När fattade du beslutet att spela för Sverige igen? Definitivt var det väl nu i augusti när jag snackade med Krille. Men rent för mig så där så sen jag började spela igen i våras så har jag nog vetat att eller känt väldigt starkt att sådär, men det hade varit kul att göra det igen. Jag personligen har känt att nej, men det kommer jag göra. Under de här åren du har varit borta, har du någon gång varit nära att tacka ja igen? Aldrig någonsin. OS 2016 var väl att, jag ska inte säga att det var nära, men jag hade alla skadat sig och gått sönder så hade jag väl varit med. Liksom. Men annars så inte i närheten. Efter att jag tog det beslutet och inte har varit med så har det känts extremt främmande att spela landslagshandboll. Verkligen som taget ur ett annat liv liksom, som jag aldrig någonsin kommer komma tillbaka till. Så att, jag är väl överraskad där själv också att jag har känt och känner som jag gör. Men det är nog nästan första gången som jag verkligen känner ett sug att det ska bli roligt att komma och spela med landslaget. Tidigare så är det klart jag har haft väldigt bra, eller har väldigt bra och trevliga minnen från tiden jag var med, men det var ändå alltid lite tudelat så här, hela det här att vara med i landslaget. Att ja, man gjorde det, man fick chansen och sen är det klart att man var med liksom. Men att denna gången att jag verkligen känner att det är något jag ser fram emot, att det ska bli kul att komma dit. Så som det kanske borde vara egentligen, att ja, om man inte vill spela med landslaget så finns det ingen som tvingar en heller, så att, då behöver man inte vara där. Men att man känner att det ska bli väldigt roligt och jag ser fram emot det redan nu. Ska man vara med så ska man vara med, säger jag nu, så var det kanske inte innan, men ändå när man har någon slags målbild och vision av de mästerskapen som kommer och så vidare, så är det förbannat mycket jobb spelat med ett lag som man nu för mig då aldrig har spelat med heller, och nya spelare och tränare och taktik, att där kommer jag och alla andra antagligen behöva varenda dag vi kan få. OS 2020 är väl det stora målet och det som jag siktar på i nuläget. Liksom. Och sen så är det klart att det är två bra mästerskap på vägen dit också, med Danmark och Tyskland med förmodligen stort publikintresse, och Sverige eller vi som ska spela i Köpenhamn också, och sen hemmamästerskap efter det. Så att, de här två åren som kommer är väldigt spännande. Tanken är att vara med och spela om medaljer.